Hejsan allihopa. Ja, ni som har märkt så har jag bytt namn på kanalen. Det heter Dalbins garage innan. Och i och med att jag har... Jag gör ju massa andra saker med. Då tänkte jag som så här, men då byter vi namn till Dalbin då. För jag deltar i olika lajver och jag deltar i olika... saker, prata om olika grejer helt enkelt och diskutera saker och ting, tycker om att prata om saker och ting. Det betyder inte att själva bilsdelen försvinner eller motordelen försvinner överhuvudtaget, utan bara att namnet är bytt och att det gör att jag är beredd för att kunna göra andra saker också. Och det är för att jag vill nå ut till en bred publik helt enkelt, som för att vissa grejer kanske vissa gillar, vissa grejer tycker andra inte om. Sen så att jag finns ju på Facebook med. Och det heter Dalbin. Samma sak som på YouTube. Och likadant finns jag på Instagram. Och där heter jag också Dalbin. Fast där är då själva... Jag lägger det i beskrivningen så kan ni gå in och kolla där. Och ni får jättegärna gilla sidan på Facebook. Och även följa mig på Instagram. Det har varit supertrevligt. I dagens video så tänkte jag prata om lite arbetsrätt. Och jag är ganska fascinerad över arbetsrätt. Och jag läste en artikel i Arbete, hette den. Jag tänkte vi ska prata lite om det. För det är ganska allvarligt. Alltså det känns ju lite som att vissa arbetsgivare lever på stenåldern. Och inte vet riktigt vad som är rätt och fel. För det finns ganska många sådana här händelser. Och där tänkte jag att vi ska prata lite om det. Och det handlar om framförallt om föräldralagen. Alltså den som är förälder har vissa rättigheter. Alltså ett skyddsnät runt omkring sig som vissa arbetsgivare inte känner till uppenbart. Och arbetsrätt ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jag har pratat innan om arbetsrätt. Och jag tänkte vi sätter fart. Så glöm inte att prenumerera. Och glöm inte upp. Så tycker jag vi ska diskutera det här ämnet idag. Jag läste ju i Arbete här för mig en tidning hette. Det handlade om en lastbilschaufför. Han var tvungen att ta våra barn 2 dagar tror jag det var. Eller något sånt. Och det fick han sparken för. Den arbetsgivaren han hade nog inte läst det där om föräldralagen. Nej, det hade han inte gjort. Det värsta var väl det att fackförbundet också tyckte att det här var rätt gjort. Och det är ju Transport som har hand om just lastbilschaufförer och sånt. Och alltså ett litet åkeri handlade det om, men det finns som sagt var ett skyddsnät när det kommer till föräldraledighet och vård av barn framförallt. Grejen är den att många arbetsgivare tycker att det kan ju frugan ta hand om. Jo, men om du inte har någon fru då. Kan ju vara ensamstående. Eller så kanske hon också har ett jobb att sköta. Kan vara så med. För förr var det ju så att då var det ju mamman som var hemma med barnen. Men det ville man ju inte ha nu. Nej, då var det så att då delade man upp så att pappan fick 90 dagar han skulle utnyttja. De dagarna kan du inte ge bort. Och när man skrev den här lagen så skrev ni med förälder. De skrev inte mamma. Så där har vi en grej. Och kommer då in på det här när arbetsgivaren han gav hans sparken för att han till våra barn. Och fackförbundet tyckte att det var helt okej att göra så här. De opponerade sig inte. Det var liksom vad som jag uppfattade i artikeln i alla fall. Men den här killen han kommer nog gå vidare med detta. Det hoppas jag han gör. För att enligt föräldralagen. Paragraf 16. Så har du något som kallas för missgynnsamhet. Och missgynnsamhet innebär att du som arbetsgivare. Inte får särbehandla den som är föräldraledig. Eller har vård av barn. Och speciellt om barnet är under eller upp till 8 år. Och det är många arbetsgivare som inte har koll på det, helt enkelt. Och våra barn, det går också under den delen.
Och sen kan jag förstå att vissa arbetsgivare tycker det är jobbigt om någon måste vara hemma mycket. Men om du tänker efter så har vi haft en pandemi. Och den här pandemin då, den har ju gjort att man får inte lämna barnen på dagis. Man får inte göra det om de har varit snoriga till exempel. Och då blir det mycket vabbande. Så den artikeln såg jag först och då tänkte jag, herregud, alltså, kan det vara så fortfarande att de lever på stenåldern och inte har koll på vilka regler som finns? För förut var det som sagt var så att det var ju mamman som skötte den biten. Men så är det ju inte idag. Det är inte så. Idag är det föräldraskap mellan två stycken. Där pappan och mamman tar i stort sett lika mycket ansvar. Och det är inte alls konstigt. Och det du kan läsa i den här lagtexten. Det är som så här, om du går på föräldraledighet till exempel. Och har ett jobb som en chef. Vi säger att du är chef. Eller har en annan arbetsuppgift. Och när du kommer tillbaka. Och din föräldraledighet. Har du rätt att få tillbaka samma lön. Som du hade innan. Och samma befattning. Med, det finns en ett litet förhållningssätt där också, att du måste ju meddela om din föräldraledighet 2 månader innan. Och det är någonting en arbetsgivare inte kan neka. Så kommer du 2 månader innan och säger att jag ska vara föräldraledig från det här datumet fram till detta, så kan inte arbetsgivaren neka det. Det kommer du inte göra, för då blir det ett brott mot föräldralagen och det är väldigt hårt. Sen läste jag en artikel till och det handlade om någon kvinna som hade jobbat inom hotell och restaurang. Och där hade ju fackförbundet gjort helt rätt. De hade, vad heter det, tror hon, företag bestämda på 170 000. Så att grejen är att när det kommer till just föräldraledighet och föräldralagen, så tar domstolarna väldigt hårt på det. Det är ganska viktigt att du som förälder ska läsa på den lagen, för där har du mycket fördelar. Framförallt för att alla vet att barn kan bli sjuka, och de blir sjuka väldigt ofta. Det är det som är grejen. De går till dagis och släpar hem en jäkla massa skit. Så att du har liksom, det står till och med i föräldrabalken, har jag för mig, att arbetsgivaren och arbetstagaren, att det ska vara en, alltså, att arbetsgivaren ska liksom ta hänsyn till vad heter det, föräldralivet, eller alltså ta hänsyn till ditt föräldraskap. Alltså det innebär att du som har ett barn som är under 8 år, du har rätt att förskjuta din arbetstid. Du har rätt att jobba mindre tid. Du har ju rätt att byta arbetstid. Att kanske inte jobba kvällar och helger och sådana saker. Du har rätt att kanske avstå övertid. Det finns ganska många sådana grejer i just den här lagen. Och det är många arbetsgivare som inte vet det. Så är det. De vet inte om det. Jag har läst jättemånga artiklar nu om detta. Och jag tycker det är ganska intressant. Och det intressanta är också att många vet inte om det heller. Att, alltså det här med övertid. Då brukar de ju säga. Ja, arbetsgivaren leder fördelar arbetet. Ja, det gör han. Absolut. Eller hon. Det kan man ha med. Det gör de. Så länge man inte planerar övertid. För de får inte planera mer än 40 timmars arbetsvecka. Det är det som är grejen. Och sen så ska du främja då föräldrar. Alltså, ja, familjeliv. Och framförallt rekreation heter det. Och rekreation innebär att du ska ha rätt att återhämta dig efter ett pass. Sen har du ju 11 timmars regeln. Och 11 timmars regeln innebär att om du till exempel jobbar först ett pass, så ska du ha 11 timmars dygnsvila emellan nästa pass. Får du inte det, så har du rätt till ersättning däremellan för de timmar du har förlorat. Alltså en övertidsersättning. Vilket innebär att om du jobbar då först, ja, säger du jobbar 8 timmar. Och sen så går du hem då och sover 3 timmar. Resterande ner till 11 timmar får du ersättning för. Eller ska ha ersättning för. Så att det är inte heller jättemånga som vet det. Samt om du till exempel jobbar en helg. Först jobbar du hela veckan och sen jobbar du även helgen. Då har du rätt till 36 timmars helgvila. Och får du inte de här 36 timmars helgvila, så måste arbetsgivaren
ge dig en dag ledigt betalt. Så det finns många sådana grejer där som man måste ha koll på. Ofta står det ju i kollektivavtalet. Men det läser ju ingen. Det är ingen som läser det. Men jag är sån person. Jag läser sådana saker. Jag går igenom det stenhårt. För jag tycker det här är intressant. Och just det här med föräldraledighet och sådana grejer tycker jag är intressant. Och det är därför jag blev så chockad när jag läste den artikeln. Att en arbetsgivare ens bara kan försöka den grejen. För att alltså, ge någon sparken som har vård av barn till exempel. Eller ge någon sparken för att han är föräldraledig. Eller hon är föräldraledig eller mammaledig. Det är dumt att misslyckas. Du förlorar i tingsrätten direkt. Du har inte en chans där. För den lagen är ganska så alltså, lättförståelig att läsa. Jag ville bara liksom inflika med det här idag. För jag tyckte detta var så intressant. Och det kanske är så att några av er som sitter här som tittar på den här videon eller följer mig kanske är arbetsgivare och tycker något helt annat. Och jag förstår er om ni har ett litet företag. Det förstår jag. Att det kan gå omkull. På grund av att om en arbetstagare inte är på plats på grund av en sån här grej. Och då blir det ofta så att man vill ge dem sparken. Men problemet är det att det kommer straffa sig. Det är någonting som alltså, när den här personen är föräldraledig till exempel, då kan ju du ta in en ersättare för den personen. För du betalar ju inte lön till den personen när den är hemma och har föräldraledighet. För det gör ju Försäkringskassan. Så det är ju en sak. Våra barn blir lite mer klurigt. Men grejen är den att som den här personen har vårdat barn 2 dagar eller vad det var. Och han fick sparken för det. Det är lite löjligt. Det tycker jag i alla fall. Jag tycker det är löjligt. Men jag förstår det att vissa arbetsgivare känner så att det här är jobbigt. Att de förlorar arbetskraft. Det kan jag förstå. Men lagen är skriven sån. Och den lagen är ganska slagen i sten. Du kan inte ändra på den. Det blir ett jättejobb att ändra på det. Det kommer du inte kunna komma runt liksom. Så det var här jag ville prata om idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Kommentera gärna nedan vad du tycker och vad du känner. Om du själv har åkat ut för en sån här grej. Jag tror det är ganska vanligt. För att för när den här lagen skrevs så var det inte så vanligt att man kanske var ensamstående förälder, varit många gånger var, men förstår liksom att det, förr var det så att det var kvinnan som var hemma med barnen, men den tiden är liksom förbi, den är inte så längre, det ser inte ut så längre. Det finns jättemånga ensamstående papper som har ensamvårdnad, det finns faktiskt det. Och ja, och då blir det så. Och när en chef då eller en arbetsgivare säger, men du, din fru kan vara hemma med ungen istället. Ja, men vänta lite här nu. Det argumentet håller inte i tingsrätten. Och det vet de om, att det håller inte i tingsrätten. Men de gör det ändå för att försöka. Sen säger inte jag det att jag inte förstår att en arbetsgivare känner så. Eller att de kan tänka så. Det säger jag inte. Men det står så i lagen. Och lagen är till för att följas. Så då får man försöka komma på någon kompromiss där. Och det är det som fackförbundet ska göra. Fast de skjuter ju inte sitt jobb allting. Det är en sak som är säker. Men ja. Så kommentera gärna nedan vad du tycker. Om du har upplevt samma sak. Eller om du är arbetsgivare. Kommentera gärna nedan också. Det hade varit intressant. Att höra ja, en annan sida av det liksom. Så ja, så säger vi så länge. Så glöm inte att prenumerera och glöm inte att få se snart igen. Hej då! Arbetsgivare får inte missgynna en anställd eller en arbetssökande av skäl som har samband med föräldraledighet. Det betyder att arbetsgivare inte får behandla de som är, varit eller kan tänkas bli föräldralediga sämre än andra. Skyddet gäller för alla typer av föräldraledighet, till exempel förkortad arbetstid eller så kallad VAB. Det här framgår av ett förbud mot missgynnande i föräldraledighetslagen. Du som arbetsgivare måste tänka på att skyddet gäller i princip
I alla situationer, från det att du tar ut en arbetssökande i ett rekryteringsförfarande tills dess att en anställning upphör. Den grundläggande principen är att den som är, kommer att vara eller har varit föräldraledig ska behandlas precis som alla andra. Du ska helt enkelt tänka bort själva ledigheten. Till exempel vid lönerevision. Om du har en anställd som har varit föräldraledig så ska den personen inte få sämre löneutveckling än vad hen skulle ha fått om hen hade varit i arbete. Den föräldralediga ska alltså inte halka efter i förhållande till kollegorna. Och det här, det gäller även om den föräldralediga såklart kan ha missat en hel del under ledigheten. Ett annat exempel är vid provanställning. Låt säga att du har en provanställd man eller kvinna som du får reda på väntar barn och kan förväntas bli föräldraledig. Det får inte på något sätt bidra till att du avbryter provanställningen. Tänk också på att gravida har ett extra skydd genom diskrimineringslagen. Man behöver känna till att det finns undantag i lagen när förbudet inte gäller. Till exempel att det inte utgår lön under själva ledigheten. Om du som anställd eller arbetssökande tror att du riskerar att bli missgynnad och att det beror på föräldraledigheten, så prata med någon om din situation. Till exempel ett fackligt ombud. Det kan vara så att chefen inte vet vad som gäller. Om du har blivit missgynnad och det har samband med föräldraledighet kan du ha rätt till ersättning. Vill du hävda den rätten så tänk på att agera snabbt. Du som är arbetsgivare kan undvika att något sånt här händer. Skyddet för föräldralediga är till för att uppnå lika behandling. Och därför är det viktigt att du känner till och följer föräldraledighetslagen.